idrott, bildning. Bli en del av vårt team i Raseborg. Som idrottsinstruktör har du en väldigt varierad arbetsbild. Vi undervisar bland annat många olika former av motion. Raseborg stads idrott och hälsomotion erbjuder också motionsrådgivning för alla våra invånare. Vi har en väldigt fin anläggning med både simhall, bollhall och konditionssal här i Ekenäs. Simning och simundervisning är någonting man medvetet har velat satsa på här i Raseborg. Vi vill absolut att alla våra grundskoleelever ska gå ut från grundskolan med goda kunskaper i simning. Det absolut bästa med mitt jobb är att jag får arbeta med många olika slags människor och jag får också vara med och uppleva deras motionsglädje. Hakarinten koulu on mielenkiintoinen koulu, koska täällä tarjoamme opetusta suomi toisena kielenä oppilaille, joita koulussa on lähemmäksi 50. Eli meillä oppilaiden äidinkielenä on ukraina, venäjä, tagalog, filipaano, arabia, eli paljon vieraita kieliä. Hakarinten koulussa on tunnelma semmoinen leppoisa, eli täällä jokainen saa loistaa ja tehdä parhaansa. Meidän porukka on täällä tiivis ja pieni ja tunnemme oppilaat ja tunnemme henkilökunnan, niin vuorovaikutus ja työskentely on sujuvaa ja täällä on semmoinen luottamuksen ilmapiiri puolin ja toisin. Hakarinten koululla on koulutetut ja pätevät opettajat, mutta Raseborgin kaupunki järjestää opettajille ja henkilöstölle säännöllisesti koulutusta ympäri vuoden. Jag jobbar i Katarinaskolan som specialklasslärare och sen har jag uteundervisning varje tisdag och så jobbar jag då med vandraren som ni ser här i bakgrunden och det är då ett tillval som man får välja på årskurs 5 och 6. Med femmorna har vi varit och paddla och så har vi grillat korv över öppen eld halvvägs. Det är så roligt att se glädjen hos elever när de lyckas med någonting som de kanske inte har klarat förut. Vi är nog jätteflexibla i vår skola och hjälpa varandra och ha ett verkligen trevligt klimat.